Vad ska vi nu då? Vad ska vi iväg och leka lite? Nej, men vi ska faktiskt ha en meet and greet på Mala Scandinavia. Där vi ska träffa massor av er. Det ska bli skitkul, ja. Hoppas det kommer någon. Det är faktiskt första gången jag träffar er fansar. Hur känns det? Nu blir jag så nervös. Jag är ju alltid nervös verkligen. Nej, men de är så snälla. Vissa bits ju. Nej, jag skojar. Jag kommer i alla fall inte bli taggad. Nej, det ska bli skitkul i alla fall. Ja, ja, det ska bli okej. Så ni får hänga med idag. See you later. Här har vi våra nya bil. Let's go! Det var en hård kväll igår. Wake up! Okej, okay, hoppas du mår bättre snart. Jo, vi har det. Okej, okay, vad ska vi gå? Hej då! Vi har ingen aning. Det är det som är så spännande med det här. Ja. Med den här dagen. Ser ni glada ut nu då när ni får träffa oss? Ja. Vi är jätteglada att träffa er. Ja, vad kul. Vad kul att ni kom fram. B7, B10. Okej, B10, C10. Är det inte längre kvar? C10. Och sen går man in här, tror jag. C10. Det är bra med syrik här, ju. Är det någon som har betalt bilen? Nej. Är du medlem? Jag är faktiskt medlem. Hur är man medlem? Är du medlem här? Ja. Va? Jag är medlem. Hur är man medlem? Man laddar ner appen. Jag kan vara ansikte utåt. Jag kan betala. 4 timmar, fri parkering. Bra. Men vad, okej, men får man något mer? Vilken smygreklam det här blir nu. Kan man gratis mat? Jag brukar gå. I så fall vill jag gärna. Jag också på då. Jag tror man kan få typ såhär rabatt och sådär. Rabatt? Barat. Bästa mos. Rabatt. Alltså mos. Jag blir typ sugen på potatismos. Vi försöker hitta Lekia där vi ska hänga idag. Vi får se vad vi hittar. När jag flyttade till Stockholm, det jag var mest nervös för var för att åka tunnelbana och rulltrappa. För jag tycker det är så jävla svårt. Ja, men folk är så hetsiga i rulltrappan. Ja, samma jag står på fel sida. Alltså, men ni står på fel sida. Men alltså också spärren när man ska gå in på tunnelbanan. Ja. Det är det läskigaste jag vet. Är det sant? Ja, alltså jag vill inte bli klädd. Ja, när man kommer rullväska. Ja, det är också alltid gott. Och så bara fastnar man med fingret typ. Så. Men någonting annat som jag har tänkt på när man åker i rulltrappa. Åh gud, förlåt! Hej! Absolut, absolut! Någonting jag skulle säga var att jag tycker det är äckligt när man åker i rulltrappan och kollar på den här. För jag är så bakteriekänslig. Alltså jag blir sjuk så lätt och det är så mycket bakterier på den. Tänk så tar man sig på den och så är det någon som har typ pillat i näsan och håller. Ja, klia sig i stjärten typ. Och så bara... Nej fy, men det är säkert bra. Vill du ta med också? Sådär. Superbra, tack. Ha det bra. Det var första jag skrev. Yes. Hur kändes det? Jag bara... Det känns bra, jag övar i morse. Jag tänkte... Skriv ditt namn. Jag bara... Skoja, tack. Vet ni vart ni ska nu? Nej. Går vi åt rätt håll? Vi är på väg. Men vi försöker hitta en sån här klick, klick. Det är en power. Där borta står någonting. Här har du ju ätit sushi. Ja. Ja, nej. Hej. Vi är på rätt ordning. Nu är det nära. Ja, om vi hinner. Det gör vi va? Ja, ja varsågod. Ställ in den då. Kom nu där. Isabel.
podden igång. Hej YouTube! Hej YouTube! Tjena tjena! Följ oss! Elmas YouTube-kanal. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Prenumerera. Och även på Instagram. Ja. Kolla, det är dubbelt. Jag gör det och så tagga oss typ på Instagram så kan vi tagga dig också. Perfect. Super. Tack för att ni har hängt med oss idag. Tack så mycket. Puss och kram. Hey girl. I like to talk. I like to talk.